Riskaptiten står stark på marknaden, det gör även System Air. En ny storägare ökar i Electrolux som har kapitalmarknadsdag idag, och så har vi fått svenska, färska och tilltalande inflationssiffror. Varmt välkomna till Börsfrukost. Det är torsdag den 4 december. Vi noterar blandade börser i Asien med Japan i topp, ökar över 2%. Wall Street hämtade sig igår efter en svacka och en bitcoin kostar över $93,000. Som lök på laxen sitter jag här med Martin Blomgren. Trevligt. Riskaptit står stark trots AI-oro. Ja, den är lite bortblåst eller pausad och så är det lite tryck på räntorna neråt och så är vi i december som brukar vara en bra månad, så att det är mycket som drar uppåt just nu. Bland vinnarna, vi kan ta en titt på den japanska börsen som gick starkt. Bland vinnarna noterar vi där Softbank som klättrade över 9% efter uttalanden om sitt oförändrade stöd till OpenAI. Men vi ska släppa AI-fokuset, även om det oroade Wall Street tillfället igår, och fokusera på System Air i Sverige som kommit med en väldigt stark rapport. Roland Kaspers sista efter 10 år som vd. Ja, så han lämnar med flaggan i topp. Jag tror det var det bästa kvartalet under den perioden, om man får tro vd-ordet. Det ser ju starkt ut, bra tillväxt för utväxling på sina besparingsåtgärder då, så att även resultatet blir klart bättre än väntat. En organisk tillväxt på 8,2%. Det är svårt att hitta skavanker i den här rapporten. Ja, jag tycker det. De säger då att de gläds åt mer positiva signaler i Europa. Västeuropa sticker ut positivt, Tyskland positivt. Slår väl prognoserna med 15% på ebit, vad jag kan säga. Och ska man väl ha med sig då att det här är ju inne i, de har brutit år, så det här är inne i oktober, vilket ju är positivt även för andra bolag då, att det ser bra ut längre än Q3. Vi har en kursgraff här på Nederman i grönt, branschkollegorna Absolent och Nederman i blått och System Air förstås i grönt som är dagens huvudnummer. Men den generella, jag vill visa med den här bilden, är att det här är en sektor som förut var väldigt het börsen, men som har haft ett ganska tufft år bakom sig. Det är det. Alla är ju på något sätt inom luft och ventilation, så har de väl lite skillnader sinsemellan, men har haft en ganska hög värdering, många av dem. Man har gillat den här strukturella tillväxten och sen så har tillväxten lite bromsat in, och alla tre har egentligen varnat för att kunderna är lite avvaktande, och man köper ju sällan ventilation bara för att det är roligt, utan det är ju när någon gör en större fabriksinvestering eller man stuvar om. Så att man kan ju förstå att kunderna avvaktar lite grann i det här skedet som vi har haft nu. Beroende av capex, beroende av investeringsvilja alltså i industrin och av en bättre konjunktur förhoppningsvis då. Ja, precis. Så att om man bygger ut en ny fabrik eller man flyttar kontor och ändrar dem, så behöver man fixa till ventilationen, och då är de där. Så att jag skulle gissa att det blir en bra reaktion på både System Air, men också att de andra kanske får åka med lite på det här idag. Intressant att följa. Jag vill nämna BioArctic, vars partner Eisai presenterade ny data rörande sin Alzheimers behandling, Leqembi, vid en konferens i San Diego. Det här tyder på en fördröjning av sjukdomsprocessen. Jag reagerade på siffran 8,3 år för patienter. Det handlar om när man angriper patienter tidigt och med lindriga symptom. Men eftersom vi förut har pratat om väldigt korta effekter utav den här dyra behandlingen, så tycker jag det här är positivt. Man bevisar sig sakta men säkert att det finns en effekt. Dessutom handlar det här om subkutanform, alltså en enkel spruta. Jag har svårt att tolka vilken effekt det här får på börskursen, men ett steg framåt. Det låter ju väldigt bra, men som sagt, vi får hålla koll i öppningen här. Ja, vi kan nämna Skanska också, som har fått en order för att bygga datacenter i USA, drygt 2,5 miljarder i ordervärde. Igen ska jag säga, det var inte länge sedan Skanska kaplade ut ett snarlikt pressmeddelande. Nej, ska man gissa så är det inte det sista heller, för det krävs ju ganska mycket. De här enorma investeringarna i datacenter kräver ju mycket runt om också då, att man bygger fastigheter, byggnader, kylning från Munters till exempel, och reservaggregat från bolag som Caterpillar och Wärtsilä. Så att det finns ju ett helt ekosystem kring den här AI-datacenterutbyggnaden som vi kommer att se i form av order då, till exempel hos Skanska. ABB finns i nyhetsflödet också, investerat i ett brittiskt bolag med näraliggande verksamhet. Jag kan nämna kort att SEB har sett en köprekommendation på Storytel, bolag som verkar gå varmt bland mäklarfirmorna på stan. Lilla Kalle Scandinavia har också rapporterat, omsättningen ökar kraftigt där efter ett förvärv, med resultatet per aktie vänder ner. Det här är en pytteaktie apropå
udda aktier kan vi nämna också att Intellego fått svar från sin begäran om förlängd tidsfrist för att informera Nasdaq rörande misstankar om oegentligheter i det bolaget. Men nu har klockan slagit 9. Vi ska ta en titt på dagens rörelser. Mycket grönt bland storbolagen på börsen där uppe. Och System Air går emot en väldigt stark öppning. Inget avslut än, men kan bli en tvåsiffrig uppgång. Ja, 10-11% upp ser det ut som då att titta på kollen. Men det har inte som sagt skett något avslut än. Och sen har vi Atlas som väl fick någon höjd rek som också stiger. Atlas har fått en höjd rekommendation, stiger precis. BioArctic som vi nämnde verkar vara upp nästan 4%. System Air 9,4%. Storytel 5,8% uppgång. Ganska mycket förändringar drivna av de här analysrekommendationerna. Nederman är upp 0,5%. Kanske ingen jättereaktion där i branschkollegan. Skistar upp också. Jag vet inte om du nämnde, men de fick också en köprek. Så bra betalt för de som släpper reka idag. Bra betalt för rekommendationer om man inte är en svensk storbank. Swedbank och Nordea tappar båda lite grann. Goldman Sachs är ute med ett gäng rekommendationer i sektorn där Swedbank får kyligast bemötande. Och vi ser också Swedbank längst till höger i det här pianot över storbolagen. Nordea, Swedbank är dagens förlorare medan A-bolagen Atlas Copco och ABB går det bra för. Alfa Laval, även de bland vinnarna. Vi ska fortsätta vårt resonemang med Electrolux alldeles strax. Jag vill nämna 2 makronyheter bara. Snabb KPI har vi fått nu på morgonen klockan 8. Prisökningarna var lägre än väntade. Ja. Förstås positivt för den som avskyr höga räntor. Ja, och vem gör inte det? Noterar att bland annat reor under Black Friday ses som en möjlig förklaringsdrivare här. Apropå centralbanker, lite snack i USA om att Hassett som Fed-ordförande har väckt anstöt på obligationsmarknaden. Man ser honom som en alltför Trump-nära kandidat och det hotar centralbankens oberoende. Men Electrolux är också ett huvudnummer idag. Aktien upp 1,5%. Bolaget har kapitalmarknadsdag idag. Jag nämnde felaktigt att man har fått en ny ägare. Man har en tidigare ägare som ökade sitt innehav igår kväll, kom det beskedet, eller hur? Passerar 10% och det är ett amerikanskt bolag som heter Causeway Capital. Jag var inte superbekant med dem sen tidigare, men om man bara skannar av deras hemsida så de är baserade i Los Angeles, specialiserade på globala aktieinvesteringar för institutionskunder. $67 miljarder under förvaltning. Så de är stora men verkligen inte enorma på en global skala. Det jag fastnar för är att de har, om man tittar på deras ägande i Norden, så har de ett antal andra bolag också. AstraZeneca, Novo Nordisk, ABB och Hexagon till exempel. Men där har de bara liksom smulor, det är liksom 0, någonting i ägande, medan i Lux så är de där uppe på en så kallad corner, att de har över 10%. Så att det sticker verkligen ut innehavet i Electrolux, så man blir nyfiken på vad de vill med det här. Idelsvenska storbolag eller nordiska kvalitetsbolag kan man säga, de stora namnen och lilla sargade Electrolux. För övrigt väldigt misstrott. Vi har en graf på blankningen i det här bolaget. Det har ju inte varit någon skön resa på börsen och blankningen är fortsatt väldigt hård. Ja, de nästan uppe där det var som högst tidigare då, på 15%, och det är mest av alla på Stockholmsbörsen. Så det visar ju att det finns ju en hel del som tror att det kommer fortsätta gå tufft för Electrolux. Och det finns ju goda grunder att vara negativ i och med att de har tuff konkurrens från många kinesiska spelare på konsumentelektronik, vilket är tufft. Och har ganska långt till sitt rörelsemarginalmål de flesta åren. Apropå det, långt till rörelsemarginalmålet, det innebär att vi inte har den traditionella typen av förväntningar på kapitalmarknadsdagen. Man brukar koppla ut nya mål och få en kursstuds. Här har vi inte lyckats nå målen, det blir väl snarare ingjuta förtroende verbalt under dagen. Eller vad ska man förvänta sig? De har en hyfsat ny vd, Jannik Firling, hur man uttalar det, som har ändrat om lite i organisationen och sådär. Så det kommer nog handla ganska mycket om att han ska staka ut banan och visa vad de vill göra nästa år. De fick ju ganska bra betalt på förra rapporten, inte för att den var så bra, men för att de drog ner sina capex-prognoser lite, och det är ju, och upprepade många andra guidningar. Men det är viktigt för ett bolag, de har ju väldigt hög skuld, Electrolux, så att här vill man ju säga att de inte behöver göra en ny emission utan att de kan lösa det. Och jag tror att vi har en fin graf som visar... En väldigt stark graf skulle jag säga. Ja, den här visar ju då hela företagsvärdet, enterprise value, och hur stor andel som är nettoskuld. Och då kan man ju säga att även om företagsvärdet har gått ner så är det ju börsvärdet som är den liksom överblivande delen där, den röda då, som har gått ner väldigt, väldigt kraftigt, och skulden har gått upp. Så att de är ju i ett
pressat läge, vilket ju kan finnas fördelar om de skulle vända det här. För skulle man vilja motivera upp hela företagsvärdet så kommer ju den delen som är i aktien, då, alltså börsvärdet, att gå upp ganska kraftigt. Så att, intressant läge som tydligen de amerikanerna har nappat på. Då. Intressant läge. Vi kan väl avsluta på en positiv ton med en kursgraf på Electrolux. Vi tittade på den tidigare, men ett kortare perspektiv, helst över 30 dagar, ser vi att aktien är åtminstone inne i någon slags någorlunda positiv spurt. Just nu i det korta, vad det innebär för bolagets längre framtid, lämnar vi där här. Spännande att följa kapitalmarknadsdagen. Klockan 2. Roligt att ta det här. Lök på laxen, sa jag, grädde på moset, ska det ju vara en lyx att få sitta här med Martin Blomgren. Fortsätt titta på oss på EFN, inte minst i Börslunch 11.45 och på sajten när du vill, efn.se eller i natt. Tack för oss. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.